Uppgift nummer 20. Förr i tiden på 1900-talet. Eller 1990-talet. Inte 1900, det fanns ingen telefon då. Mobil. Kunde ett erbjudande från en mobiloperatör se ut så här. Mobil AB. Så ser ni att det finns 49 kronor i månaden. 69 öre per samtal i öppningsavgift. Den existerar, de existerar inte mer. 69 öre per minut hela dygnet, alla dagar, gratis sms. Okej. Så får man, Ebba hade ett abonnemang hos Mobil AB. När hon fick sin första räkning fanns den information med antalsavtal. Och sen samtalstid i minuter, 183. Och då, räkningen är det. Vi skulle säga, se till att den stämmer. Så ska vi titta om det gör den. 72 multiplicerar med 70. Samtal då. 0,69. Varför det? Därför att det är varje gång du ringer förut så måste du betala öppningsavgift. 183 samtal, det är också 0,69. Så om vi räknar den nu. Från min räknare. Så har jag 72 multiplicerar med 0,69 plus 183 multiplicerar med 0,69 och sen finns det ju månadsavgift för 49. Ska vi se om vi får exakt samma som finns där. Jo, 224,95. Så i eran papper skulle jag skriva så här. 72 gånger 0,69 kan ni skriva. 72 gånger 0,69 kan ni skriva där. Så skriver ni 49,68. Sen 183 multiplicerar med 0,69. Så skriver ni, oj förlåt. Exit. Vad som finns i det. Ja, multiplicerar med. Så 126,27. Och sen adderar ni tillsammans med 49. Och det blir det bra. Det var A-fråga då. Ska vi titta på B-fråga. Här då. Amir hade också sitt abonnemang hos Mobil AB. En månad hade både Ebba och Amir en samtalstid på 221 minuter. Men deras räkning var olika stora. Förklara varför. Jo, om vi går tillbaka på det första så tänkte vi på antal samtal. Och samtalstid. Antal samtal kan påverka hur mycket man betalar på grund av den här öppningsavgiften då. Här, öppningsavgiften, den påverkas ju hur mycket man betalar. Men om man ringer mindre, som det här nu då, man ringer mindre, då betalar man mindre. Det spelar ingen roll hur länge du ringer. Så till exempel Amir kanske, ja som jag. Jag ringer inte ofta men jag pratar lång i telefon då. Då har man den lite mindre. Men kanske Ebba ringer så mycket men korta samtal. Ja, det var den skillnaden mellan dem.